Det kom en kille springandes här ute på vägen. Hej du. Det är två. Vi mördar dem, eller? Skojskull. Är det du? Ja, men vilket ljud. Fick du dem? Jag vet inte, jag träffade dem några gånger men de sprang zigzag. Ja, det är en survivor här. Springer mot skolan. Han har ingenting. En till, men Mosin eller en SKS springer in efter dem. Där. Han är gerad ju. Ja, en... Ja, men det var en naken. Han är ute på vägen här. Ser du honom? Mm. Ja, han sprang in först. Men han sprang ut igen. Jag såg. Sen så var det en kille med bossa som sprang in efter. De pratar. Vad vill jag göra? Ta dem. Det blir inga action. Så öppna dörren här. Ska vi gå in efter dem, eller? Jag springer över vägen. Kom upp. Locka två av dem. Fick jag båda. En till. En till kille. Gerad. Ja, jag ser. Jag såg inte, jag såg han returnat. Ja, han dog också. Ja, nice. Är det tre där inne? Ja. Det är jag. På min skärm står det bara att ladda vapen. Alter Rune. Warren Pioscope. Jag lämnar. Jag blir så jävla exalterad när jag börjar skjuta så att jag siktar som en jävla kratta. Liksom inte som i BF4 där man tänker efter hur man siktar, utan här är det bara smattra och hoppas att man träffar. Det är inga som är där och låter. Hey dude, don't worry. Yeah, don't worry. Va? There's nothing in here though. I heard some shots. Are you the guy who shot the... Yeah. I think there's two guys in the school. You can check in the school. There were three people in the school, but I killed them all. So we can check there if there's any gear. But everything's ruined, oh, I think. Nice. You can check, I think what there's... What were they doing? I don't know. Messing around, I think. Oh, thanks. Yeah, bye. Thanks for not killing us. Thanks. Någon kommer att plocka upp vapnet då. Men var det Pristine, eller? Men vi byter hus här. Vi stannar inte kvar här nu när han vet att det är. Var det du som öppnade? Ja. Vi sätter oss någonstans till vi har koll på det där huset. Kolla om man kommer tillbaks. Här inne i röda. Mycket jobbiga lag här. Gick in i röda huset? Ja, jag kom in. Fram dörren. Stäng dörren bara. Tacka för att jag inte dödade honom. Sa han det? Ja, thanks for not killing us sen. Så är det nog mer än att. Jag håller fortfarande på att glitcha och byta vapen. Vart han tog vägen? Där ser jag en snubbe. Spring in i tegelhuset. Okay. Han sprang bakom. Han kom från sjukhuset. Ja, det var han hade inga G. Okay. Var han från kläder? Ja, det är samma kille. Nej.
En blå. Nej, jag tror inte samma. Jag kollar in den nu. Vi är där. Det är samma kille. Vänta nu. Ja, jag ser den. Rökta. De ser dig. Han är uppe på toppen av sjukhuset. Dörren. Okay. Så de har sett dig. Jag ser inte dem. Toppen av sjukhuset där man kan gå in i dörren. Här står den. Är kvar där, eller? Ja. Innanför dörren, eller? Innanför. Han springer ner nu. Andra snubben springer ut från tegelhuset. Han sprang ner. Såg jag en annan snubben som sprang i trappen där? Ja. Sitter du och kollar igenom väggen, eller? Ja. Ser du om de kommer in här? Ja, jag kan se. Ja, jag såg han sprang över vägen. Bortanför skolan. Sprang en kille på vägen. Det är inte säkert att de är tillsammans där. Jag tror inte han såg mig här alltså. Det var mitt huvud som stack upp och sen var lite grann av. Ser en snubbe. Samma snubbe med blåa tröjan. Han springer till sju. Ja, han springer till skolan nu igen. Jag tror han scoutar lite från den andra snubben. Det känns så snabbt. Dödar honom nästa gång. Så man kommer tillbaka och kollar efter oss. Regnar det på min? Ja. Nu regnar det här. Ja, regnar som fan här. Ja, inte det globalt eller? Är det på klienten som styr klient, tror jag. Ja, konstigt att inte alla regn samtidigt, för det är ju en fördel att inte ha regn. Är det startades nyligen till att regna? Ja, nej, för mig har det regnat lite längre. Och sen, då ska man tänka på det, så att man inte tror att man kan springa runt som en jävla idiot för att det regnar och inte hörs liksom. Jag tror han scoutar som fan. Jag tror att vi sprang därifrån. Jag springer där ute. Han är utanför. Han kommer in nu. Han har bara en backpack. Öppna inte dörren. Skjut han öppnar. Samma kille eller? Nej, tror inte det. Jag är säker. Kommer han fortfarande upp här? Han gick upp trappen. Öppnar du dörren? Han är inte här. Är du säker?
Han är inte här uppe. Ja, jag tror han loggar och sen ska logga in bakom oss där kommer vi dra härifrån. Fick alltså en FPS-dropp. Jag är inne i rummet precis till vänster eller höger när man uppför trappan. Jag ser det. Skulle ha stängt dörren där. Då kunde vi se om man loggade in och öppnade dörren efter sig. Hur går det? Det går bra. Jag har inte sett den. Kan du täcka mig lite? Jag måste gå och lägga grabben bara i sin säng. Ja. Lägg den ner istället. Istället för att sitta på huk. Det där var en jävla sexig stämning nu. Du skulle sett hur det såg ut alltså, när du låg ner. Du låg på marken så tittade du rakt upp. Det såg ut som att du hade brytit ryggen något. Ser du? Jag bara... Titta rakt ner så flyger den över marken. Jag tror fan vad de letade efter oss där. Vi såg vilka grejer vi hade på oss liksom. Så tog de sin polare, han tog Mosin, så sprang upp på sjukhuset. Sen ska de försöka snipa oss där inne.